Nästa bevis är Imam Qayyim Rahimahullah är kapitel 35. Kapitel 35, fortfarande i Jesajas bok. Där står följande. Öknen och ödemarken ska glädja sig. Var ligger öknen här? Ha? Makka, glädja sig för vad? För profeten sallallahu alaihi wasallam. Frödas och blomstra som en lilja. Den ska blomstra skönt och fröda sig. Ja, fröda sig och jubla. Libanons härlighet ska bli den given. Karmels och Sarons prakt. Ja, det ska få se Herrens härlighet, vår Guds prakt. Här på två ayat ur Jesajas bok säger Imam Qayyim Rahimahullah omtalas Mekka. På vilket sätt? Vilka ställen nämns här nu som vid namn? Libanon och de här två platserna, Karmel och Saron. Imam Qayyim Rahimahullah säger att här nämns Sham och Jerusalem. Sham och Jerusalem. Men den här öknen kommer få något som finns i Sham och specifikt i Jerusalem. Vad? Profet Kall. Därför är det allmänt känt att i Sham och specifikt i Jerusalem, det är ett välsignat land. En välsignad stad i Jerusalem. Profeternas stad. Men vad säger Allah till den här platsen i öknen? Gläd dig. Därför du kommer få det som finns i Sham och Jerusalem. För vad? Profet Kall. Men vilken profet? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Därefter fortsätter han i Jesajas bok lite längre fram, fortfarande kapitel 35. Ty vatten ska bryta fram i öknen och strömmar på hedmarken. Vilket vatten i öknen? Zamzam. Av förbränt land ska bli en sjö och av torr mark vattenkällor. En enda källa på jorden. Det finns endast en enda källa, en enda brunn i hela Mekka och det området som aldrig någonsin har torkat ut. Vilken? Zamzam. Som en mirakel från Allah tabaraka wa ta'ala till Hajar och Ismail och därefter det muslimska folket. På den plats där ökenhundar vilade ska sig växa gräs tillsammans med vass och grör. Och profeten sallallahu alaihi wasallam har sagt, domedagen kommer inte äga rum förrän den arabiska halvan är vad? Grön. Så den arabiska halvön är grön. Hur är den arabiska halvön nu exempelvis eller tidigare? Torr, det är öken. Men som profeten sallallahu alaihi wasallam har sagt, domedagen kommer inte äga rum förrän den arabiska halvön är grön och den rinner och floder. Därefter sägs det, och en banad väg, en färdväg ska gå där fram och den ska kallas den heliga vägen. Väg till vilken stad? Till Mekka. Den ska vara för dem själva. Den som vandrar den vägen ska inte gå vilse. Och han också hör till de okunniga. Om han också hör till de okunniga. Så allt detta här säger Imam Qayyim Rahimahullah. Bevisar alltså staden Mackas existens i Bibeln. Och via bevis för Mekka så kommer man direkt in på profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. För den största saken som finns i Mekka som har kommit från Mekka, det vill säga Allahs profet och sändebud Muhammad sallallahu alaihi wasallam.